Så vad gäller ätstörningar så finns det vissa idrotter som verkar ligga lite mer i riskzonen än andra. Och det handlar framförallt om estetiska idrotter och där kan man även räkna in dans då. Så till exempel olika former av gymnastik, konståkning, kanske simhopp, den typen av idrotter. Så idrotter där man alltså bedöms delvis på hur man ser ut när man utför saker. De avslöjande kläderna bidrar enligt vissa och då kan man ju även tänka sig att idrotter som har avslöjande kläder men kanske inte bedöms just på utseende också kan ligga i den gruppen. Viktklassidrotter har också identifierats som att kanske ligga något högre i riskzonen men kanske inte lika högt som de estetiska. Så där kan man kanske titta på olika sorters kampsport, även jockeys inom hästsport. Och ja, andra där det finns till exempel viktklasser där man måste klara en viss vikt för att tävla. Rodd finns ett annat exempel.